Fredagen den 26 augusti 2016 rycker Stockholmspolisen ut. Larmet är att Batman går runt på Östermalm i Stockholm. När polisen kommer fram konstaterar de att 27-åriga Eskil Batman Eriksson var helt ofarlig. En Batman som bovlar, käkar snabbmat och slåss mot hajar. Det är inte första gången som Eskil Eriksson blir stoppad av polis i sin Batman-dräkt. Och nu har han börjat ringa in och förvarna. Jag skaffade en Batman-dräkt för typ ett år sedan. Och sen bestämde mig för att använda den. Så jag provade att gå ut med den. Ja, det finns ju många som tar bilder. Många som gör high-five. Det finns ju en sån där kram. Det är inte första gången som Eskil Eriksson blir stoppad av polis i sin Batman-dräkt. Och nu har han börjat ringa in och förvarna. Och det kan ta några problem, men sen händer det ju någon gång att de kommer förbi igen och frågar vad man håller på med, så de vet att jag inte håller på med rackartik. Ja, ja, visst, men det har aldrig varit några problem. Det var ett sånt tillfälle, de bara kollade, kontrollerade allt, så de vet vem jag var, de hade några vapen på mig och sådana grejer. Och varför det blev just Batman på fredagarna är enkelt. Jag tycker det är ganska coolt. Jag gillar sättet liksom den positionen han har inom superhjältevärlden.